Mina bibeltankar idag kommer att handla om Guds tystnad och Guds svar. Och jag utgår ifrån psalm 22, de tre första verserna och även vers 22. Och där står det: min Gud, varför har du övergivit mig? Jag ropar förtvivlat, men du är långt borta. Min Gud, jag ropar om dagen, men du svarar inte. Jag ropar om natten, men finner ingen ro. Och den 22 versen: fräls mig från lejonets skap. Ja, du bönhör mig och rädda mig undan vildoxarnas horn. Sedan coronapandemin bröt ut för snart ett år sedan har det sänts upp många böner till Gud över hela vår värld. Mer än vanligt. Människor som aldrig tidigare har knäppt sina händer och bett har bett till Gud under den här perioden och sökt hjälp hos Gud. Bön är ju en rättighet som Gud gett oss, att vi får be till honom, varje människa. Och Gud uppmuntrar också till bön. Jesus sa i sin bergspredikan att be så ska ni få, sök så ska ni finna. Bön, en tillgång, en trygghet. Vi kan be när som helst och var som helst. Vi vet att vi alltid är uppkopplade mot himlen. Det finns alltid täckning. Vi kan ropa till Gud. Vi kan viska en bön eller bara en suck. Gud hör både rop, suckar och viskningar. Det är gott att få be och uppleva bönesvar, känna att Gud har varit med och hjälpt på olika sätt. Men ibland händer det att när vi ber verkar det som att Gud inte hör, att han är alldeles tyst. I psalm 22 möter vi det här, både Guds tystnad och Guds svar. Psalm 22 är ju en profetia om Jesu lidande och död, och i psalmen inleds med orden som Jesus citerade på korset: min Gud, varför har du övergivit mig? Sedan fortsatte det: jag ropar förtvivlat om dagen, men du svarar inte. Känslomässigt kanske det var så för Jesus att han kände sig övergiven av Gud och att Gud verkade tyst när han hängde där på korset och kämpade för världens frälsning. David, som skrivit psalm 22, upplevde också och kände av det här med att Gud ibland var tyst. Han säger så här i den 28:e psalmen och vers 1: till dig, Herre, ropar jag, min klippa, var inte stum. Svara mig inte med tystnad, då blir jag lik dem som lagts i graven. Asaf uttrycker det på något liknande sätt i den 83:e psalmen, där han säger: Gud var inte tyst, tig inte, Gud var inte stum. Efter den välkända bibelberättelsen om bespisningsundret så står det att Jesus befallde sina lärjungar att ta båten och fara över till Bethsaida. Och på kvällen när de var mitt ute på sjön så blåste det upp, vågorna gick höga, de kämpade för sitt liv. Och förmodligen ropar de till Jesus många gånger. Den ena timmen efter den andra gick, men man fick inget svar. Och Gud, eller Jesus, visste om att de befann sig där ute på sjön. Det står att han såg dem, men ändå dröjde det många timmar innan han kom dem till mötes. Och man kan ju undra, varför var Jesus tyst i så många timmar? När vi ber till Gud och han inte svarar så väcker det frågor inom oss. Vi kanske börjar undra, ber jag på fel sätt? Eller: Gud, har du övergivit mig? Tvivel kan komma, det känns tungt, det känns smärtsamt. Det kan kännas som lite långfredag över mitt liv. Varför Gud är så tyst ibland,
kan man undra. Det finns säkert många svar på den frågan och jag har inte fulla svar på det. I Lukas 18 berättar Jesus liknelsen om änkan som gick till den ogudaktige domaren för att be honom att skaffa henne rätt. Först vill han inte ge henne rätt, men det är så att de fortsatte att tjata och tjata och till sist så tröttnade väl domaren och gav henne rätt. Och med den liknelsen som vill Jesus uppmuntra oss till ett bedjande sinnelag, att vara uthålliga i bönen, att fortsätta och tjata på honom även om svaret dröjer. Hålla på och be tills Gud byter tystnaden och ger oss svar. Ingen har väl fulla svaret på varför Gud är tyst eller stum, som David till och med uttryckte det i psalm 28. Men vad vi vet säkert är att Gud förr eller senare svarar på vår bön, bryter tystnaden. Det påminner också psalm 22 om. Vi läser i den sjätte versen, där står det: de ropade till dig och blev räddade, de litade på dig och du svek dem aldrig. Och den 22 psalmen: fräls mig från lejonens skap, ja du bönhör mig och räddar mig undan vildoxarna. Gud hörde Jesu bön på korset. Jesus segrade på Golgata. Det kom en påskdag då han uppstod igen. Långfredagen kan billigt talat korsa vår väg. Vi känner oss övergivna av Gud. Han svarar inte. Han är så tyst. Det känns mörkt och smärtsamt. När du upplever en sådan period i ditt liv, så vill jag uppmuntra dig att ge inte upp, utan fortsätt att be. Det kommer förr eller senare en stund då Gud bryter tystnaden och du får uppleva att han svarar på din bön och du får känna lite av påskdag i ditt liv, att Gud har hört din bön. Till de här tankarna har jag också tre frågor till dig. Den första: varför tror du att Gud är så tyst ibland? Och den andra frågan: hur hanterar du Guds tystnad? Och den tredje frågan: när lärjungarna var i sjönöd, som jag berättar om, dröjde det många timmar innan Jesus kom och stillade vinden. Under de tysta timmarna står det att Jesus var uppe på berget och bad. Och jag funderar över det här. Kan det vara så för oss idag när vi är i nöd och när vi ropar om hjälp, så verkar himlen vara tyst? Och kan det då vara så i den tystnaden att då är det full aktivitet i himlen, i bön för oss i vår nödsituation? Om inte, hur tänker du då kring det här? Amen.